Tack Tisan för trosorna. Ja, 12 minus som man ser. Ja. Så Ludvig, vad är det du ska göra idag? Ja, eftersom Nystrand inte badar i snö utan rullar på en isfläck, så tänkte jag visa hur man badar i snö på riktigt. Så nu ska jag helt enkelt gå ut och bada i snön. Let's go! Det här behöver man snö, Nystrand. Nu har topp till då. Åh jävlar. Sådär, bara man i snö. På riktigt. Mycket snö ska det vara. Rasta mutta sinnerläinen.